God fortsättning på er allihopa. Det här blir en liten kort, litet kort inlägg som gäller en make-along call som Lotte Blom ville starta. Det handlar om att sticka en filt. Det verkar som att 2023 blir filtarnas år. För Kias bod har jag också startat en filt knitterlång under nästa år som jag också kommer vara med på. Men mer om det lite senare. Jag behöver mig en stickfilt. Jag och Hera, vi behöver en filt som jag har i mitt knä som hon kan ligga i när jag stickar. Och då tänkte jag, vad passar bättre än att sticka en filt i svensk ull tretrådig ifrån Järbo. Jag har nämligen lite grann. Av det garnet här. Och det, att jag har så mycket garn av det beror inte på att jag inte har stickat i det. För det har jag. Jag har den här Floril sweater av Essie Winnerholt. Och jag har den här koftan Kattis. Som är min vinterjacka. Som jag har på mig dagligen. Och det här, den här gick det ju åt ganska mycket garn, som ni ser. Den här har jag använt jättemycket och det blir väldigt mjukt efter ett tag när man har tvättat den. Den har jag nog tvättat 2-3 gånger för att jag har använt den i trädgården med. Så... Jag har ju en hel del såna här nystan kvar. Och det kan väl passa bra i en sån här filt. Temperaturfilt. Temperature blanket MCAL 2023 tänkte Lotte kalla det för. Hon berättar mer om det i sin vlogg. Ja. Och då måste man ju tänka ut lite grann hur man vill att den ska vara. Och jag tänker att jag vill ha den, om jag stickar en rad på 365 dagar, då får jag en filt som är ungefär 1,30 lång. Och det är perfekt sån här sofffilt. Och så vill jag ha den ungefär 1,20 bred. Så jag lägger upp 120 maskor. Och sen tänker jag, fästa trådar är ju ingenting jag tänker syssla med. Så det blir nog fransar längs med sidorna. Eller att jag gör, ja, någon fransvariant. Antagligen den här fransvarianten. Och sno ihop liksom garntrådarna. Yes, och så ska man ju fundera på det här med temperatur. Och då kommer jag utgå från vad det är för temperatur. Här där jag bor på Vickbolandet i Östergötland. Klockan 12 varje dag. Mitt på dagen. Och här kan det ju... Ja, det kan nog vara minus 20. Det har nog hänt att det har varit det. Över 30 grader varmt har det också hänt någon gång. Så jag tänker i det spannet. Och sen en 3 grader per färg. Och då blir det följande ordning. Minus 17 till minus 20. Skulle det bli kallare än så, så ja, får det bli fortsatt vitt. Liksom. Arctic Fox heter den här. Vasa Crisp minus 14 till minus 16. Northern Lights minus 10 till minus 13. Bergslagen Dark Blue minus 7 till minus 9. Longhouse Brown minus 4 till minus 6. Gotland Grey 0 till minus 3. Plus 3 till plus 5. Där hade jag tänkt att ha April Sun, men den hade jag inte hemma. Den har jag använt slut på, så då blev det Copper Mine.
Rhubarb lemonade plus 6 till plus 8. Buttercup yellow 9 till 11 grader. Jag har mycket av den här. Midsummer green 12 till 15. Bower forest 16 till 19. Mårbacka pink 20 till 23. Pine tree green 24 till 26 grader. Falu red 27 till 29 grader. Och lingonberry jam allt över 30. Ja, det var ju tur att jag hade den här stora väskan. Den har jag fått av en av mina favoritchefer, Malin. Så den kommer följa mig. Den här kommer följa mig genom året. Jag ska bara hitta ett par stickor 5 också. Så ska det nog bli en temperature blanket 2023.